Det finns ett paradigmskifte i svensk politik just nu, då att vi har en regering som väljer att öka utsläppen. Det kan ju bero, som statsministern sa precis, att man nu har majoritet. Idag presenterade Naturvårdsverket sitt underlag till klimathandlingsplan. Det var ofullständigt, och det var ofullständigt eftersom inte regeringen har gett besked om reduktionsplikten. Myndigheterna har helt enkelt fått gissa sig till vad statsministerns regering vill. Och i media så läser vi att det största partiet i regeringsunderlaget hotar med regeringskris om inte regeringen sänker reduktionsplikten till noll. Så min fråga till statsministern är: vem ska betala en minskning i reduktionsplikten? Ska det ske på bekostnad av skogsbruket och förbud om avverkning, eller ska Sveriges bilister få sänkta hastighetsgränser, ökade trängselavgifter eller bara få köra bil vissa dagar i veckan? Vad är beskedet från statsministern till svenska folket? Vem betalar för sänkningen av reduktionsplikten? Tack, statsministern. Herr talman, jag förstår att de partier på vänsterkanten som egentligen bara har två svar på alla klimatfrågor. Det ena är lägg ner kärnkraften, och det andra är öka reduktionsplikten. Jag förstår att ni är bekymrade just nu. Det borde ni vara, för vi tänker precis tvärtom. Vi börjar med energipolitiken. Bygg ut den svenska rena elproduktionen. Den skapar förutsättningar för elektrifiering, bli av med allt det fossildrivna, elektrifiera fordonsflottor, elektrifiera industrier. Det tredje är att vi fångar in koldioxid från källan med ny teknologi. Det fjärde är internationellt samarbete, till exempel inom Europa och andra delar av världen. Riktig klimatpolitik som fungerar på riktigt, inte symbolpolitik som ska hindra människor på svensk landsbygd att kunna använda bilen.